kan stå här. Okay. Nu så bjuder vi upp köttgrabbarna. Göran Svartengren och Georg Herlitz. Välkomna upp på scenen. Vi står så här. Kom, så som hon syns. Ja, ni, ja men kom. Så får de, nej, gå ut lite mer, annars, alltså. Sådär, där får de, hej, välkomna, vad underbart. Hallå. Hej, hej. Hej, hej. Göran Svartengren, restaurang med samma namn, Svartengren, som är ett riktigt vattenhål för alla som älskar kött. Och Georg Herlitz, jägare. Vem av er är vem nu? Jag är, Göran. Ja, men eller hur, jag är Georg, tack. Gamla gubbna. För jag blev... Sådär, ja. Men ja, då ska vi se så här. Som vi har pratat om idag, så här, det är rött kött och kött. Det kan ju vara lite kontroversiellt med kött, särskilt på det här stället. Men alltså, jag älskar kött då, måste jag säga. Men hur tänker du när du väljer kött? Alltså jag jobbar ju jättenära ett jättelitet slakteri som ligger på Värmdö, som slaktar 8-10 kor i veckan endast, och med utvalda bönder till det. Och vi har jobbat med dem i 10 års tid och jag känner alla de här människorna och de strävar efter samma mål som jag. Så det är alltså väldigt, väldigt närproducerat och väldigt liten skala alltihopa. Så, sen hängmar jag själv och gör all rökning och all korv och allt sånt. Försöker väl jobba för att använda hela djuret, ja, som en liksom del i det hela, för att, ja, ta hand om allt. Och det är inte alltid liksom, det är klart att det inte är, det är fortfarande... I vissa sammanhang så tycker folk att det liksom är en stor skam med kött. Men jag har liksom levt nära korna i 3500 år och jag har hållit på så här jämt. Och jag tänker fortsätta med det ett tag till. Ja, det är gott. Ja. Men då måste jag fråga så här då. Jobbar ni ihop? Ja, alltså jag köper ju bild från Georg. För Georg Herlitz, du är jägare. Och har du i de här dagarna märkt, är det större efterfrågan på vilt? Och jag menar, det är kvoter på vad man får jaga, såklart. Ja, men jag tror att intresset har ökat. Och, men samtidigt så föryngringen sker ju inte i samma takt som jägargubbarna dör ut. Liksom. Det är tyvärr bara gubbar nästan i den generationen. Ja. Men föryngringen finns inte riktigt där. Däremot så tror jag att viltkött är mer och mer accepterat som proteinkälla. För det är ju egentligen det det är. Ja, ja. Men jag menar då, har du mycket vilt på restaurangen också? Jag har inte jättemycket vilt, men jag tar allt från min goda vän Georg. Så att, ja, vi har ett väldigt nära samarbete. Ni har pakt där. Ja, lite så. Okej. Okay. Men och man har frågat, vad bjuder ni på ikväll? Det här är alltså dovhjort då, som kommer från Georgs trakter. Den har också tillägget, så den här har legat i en frys sedan 2002. Nej, i februari. Förra året, 2002. Jag är helt 100%. Ja. Ja, jag var lite glad att de var så riktigt gammal. Det finns väldigt många såna skatter som är helt brukligt att äta. Det är det som är, liksom är en del i. Det finns otroligt många människor som sparar saker länge i sina frysar. Det men går då, fortfarande att äta. Då måste jag fråga, alltså för de säger så här, ja, kött ska man ha så där länge i frysen och fisk i 3 månader och sen slängs det. Vilt är något speciellt, för där... För det första är det mycket magrare än vad traditionellt kött är. Och det är fettet i köttet som härsknar när det ligger i frysen. Och sen så ligger köttet ofta utanpå och inte insprängt som det gör i fina biffar. I och för sig ska det ligga insprängt. Men du har inte alls samma... Okej. Okay. Jag håller otroligt bra. Och som sagt, det är som en hel skatt som finns som bara går i skogen. Wow. Är där. Det är fantastiskt. Ja, jag har letat frenetiskt att jämföra olika proteinkällor med koldioxidutsläpp. Och där kommer viltkött in som nummer ett och kommer faktiskt före baljväxter när det kommer till koldioxid. Baljväxter låg på 0,7 kilo per torkat kilo färdigprodukt. Ja. Medan viltkött var 0,5. Och då räknade man jägarnas bil till och från skogen. Här har vi någon som har gjort sin hemläxa, alltså, kan man säga. Alltså, det är vilt man ska äta. Jag fick en gång liksom någon viltkött från en hantverkare som han har varit ute i skogen och skjutit någonting. Och sa, nu ska du ta och marinera, stoppa in det i en påse med yoghurt i kylen ett dygn. Och sen sköljer du av den och sen så marinerar med massa kryddor och så in ett eller två dygn till. Så drar man ut det där lite, jag vet inte, vad var det, vildsvin kanske jag fick, jag vet inte, jag kommer inte ihåg.
Men det är inte det ni äter ikväll. Och tack så jättemycket för att ni kom. Jag har jättemycket frågor. Hur ska man göra? Tack så hemskt mycket, hörni. Det här ser underbart gott ut. Fantastiskt. Vi kan lämna den till honom nu. Tack så mycket. Alltså det här ser så vackert ut. Gud.